Om vi kunde göra ett litet klipp angående när man förbereder hästen för att träffa hovslagaren. Vissa har ju väldigt svårt att lyfta på sina fötter och det beror oftast på tillitsproblem hos hästar. Men jag tänkte vi kanske kunde visa början till i alla fall. Sen får ni titta och säga om det är så att vi ska fortsätta med den här videon och utveckla den lite ytterligare om det är så att ni är intresserade. Men först som alltid, tänk på säkerheten på hjälmen när ni har och jobba med hästar med tanke på att de är panikoholiker och klaustrofobiker. Kan tycka att saker är väldigt jobbigt och en olycka kan bara vara ett ögonblick bort. Så säkerhet alltid först och främst. Då ska vi se. Det första vi ska se då, det är om hästen är mottaglig för att beröras överhuvudtaget. Och det är olika beroende på vilken hästpersonlighet alla hästar har. Och kan jag beröra hästen på alla sätt? Utan att den liksom tycker att det är jobbigt på något sätt. Eller äter upp utrustningen. Så kollar man igenom hästen. Kan jag ta på honom överallt utan att han tycker att det är jobbigt? Överhuvudtaget. För att det är de här ställena som hovslagaren kommer att vara på. Eller veterinären. Och kunna känna efter. Vart någonstans är det som jobbigast i så fall? Vad behöver vi jobba på? Men alla de här sakerna som sagt var, behöver hästen liksom känna sig trygg med så att det går säkert till. Och många hovslagare som sagt var ganska tufft med det här, så att förbereda sin häst för det här är väldigt bra. Och väldigt tacksam för alla hovslagare. När vi tänker sen för att vi ska börja gå med kroppen på hästen och känna efter, så gör vi som så att vi känner efter vart någonstans och vi ser till att vi har våra fötter i den riktningen, för ställer jag mig så, då kan han lätt putta mig på rumpan. Och det kan innebära en överraskning, det kan bli tråkiga händelser utav det. Så tänk på att ha fötterna i den riktningen när ni jobbar med hästen. Känn efter, som ni ser fäller han ganska mycket just nu. Men det här ska nog gå bra ändå. Och känna efter överallt på hästen. Kan man klara av det här som sagt, ha en häst som är kicklig kan vara bra att jobba med det här också som sagt, så att den är lugn. Och sen går vi ner som sagt och tillitsprovar. Hur är det med benen? Klarar han av det? Klarar han av nere vid hoven? Och det här är väldigt skönt för hästarna egentligen, med lite massage och ni själva får närhet till hästen också på det sättet. Då ska vi se om det är så att han kan tänka sig att lyfta på hoven. Antingen så kan han använda utav kastanjen som sitter på insidan. För att vrida om den och trycka på den. För att han ska lyfta på foten. Eller så jobbar han in ett kommando. Men vi ser om det är så att han lyfter på kastanjen idag. Och sen så klämmer vi åt den. Så ser vi. Ah, det var inte så roligt, sa han. Får vi jobba lite till? Nu står jag nästan och sover, så snart får jag väcka honom istället. Det är väl kanske lite för skönt det här. Men vi försöker igen. Till att det står ordentligt eller sitter ordentligt. Och där. Och så fortsätter vi att massera benet som sagt var. Och istället för att slänga ner foten, ställ ner foten. Och sen så säger vi tack så mycket. Bara för att det här ska läras in som en väldigt trevlig och mjuk sak. Och sen fortsätter vi bakåt. Men för att göra det och för att vara säker så gör jag så här. Jag lägger upp repet så att jag snabbt, om det mot förmodan skulle hända någonting, så kan jag ta tag i repet. Vi fortsätter och känner efter här bak. Och har fötterna i den riktningen.
han att det är okej. Okay. Och så gör vi samma sak här bak. Vi frågar om han kan lyfta sin fot. Han är alldeles avslappnad här. Ska vi se. Jajamän. Och då masserar vi vidare här. Och så ställer vi ner sakta foten. Då går vi upp igen. Och sagt, hade det hänt någonting, då kan jag snabbt ta repet. Både för hans och för min skull. Och vara på säkra sidan. Det här är början till de här små övningarna som man kan göra för att hjälpa hovslagare och veterinär. Och för att göra dig och din häst tryggare tillsammans. Om ni tyckte att den här videon var okej, eller tyckte att den var kul och vill se fortsättningen, eller någonting annat, så skriv här nedanför, besök oss på Instagram, eller hemsida, eller våran blogg. Så kommer vi med fler tips och tricks. Ha det bra allihopa, hej från oss!